Hej på er! Det har ju varit jul, en fantastiskt härlig jul måste jag säga. Jag har fått väldigt mycket, inte julklappar då, utan snarare en behövlig vila har jag fått, vilket är underbart. Nu är jag ute här återigen bland min i mitt gömsle bland ormbråk duvhök som jag fotograferat på juldagen, alltså igår. Och sen även då alla småfåglar. Jag har inte riktigt hunnit med och gjort den här videon som skulle upp nu i söndags. Jag var på väg igår, men sen när jag kom ut så hade batterierna tagit slut i kameran. Så ni får vänta lite på torsdag, nu på torsdag. Då kommer ju tema torsdag tillbaka. Och då ska vi prata om mina nyårslöften. Spännande va? Har du några speciella nyårslöften? Fotografiska nyårslöften då? För 2023. Ja, då kan du helt enkelt kommentera här nere i kommentarfältet. Hörni, vi hörs alldeles snart igen. Ha det bra så länge. Den handen ska vi köra. Hej då.